Hej! Så, jag har varit och shoppat igen och den här gången varit på Forever 21. Och de hade en jättebra deal. De hade, vet du, 30% av på alla deras smycken. Så jag var självklart liksom tvungen att köpa lite smycken, eller tvungen. Men i alla fall, jag köpte ganska många smycken där. Jag köpte faktiskt bara smycken där. Jag vet inte riktigt varför, troligtvis bara för att det liksom var en väldigt bra deal. Och jag är lite såhär, på deras kläder. Alltså de är väldigt snygga och sådär, men jag har fått höra av väldigt, väldigt många personer att liksom deras kläder är lite såhär dålig kvalitet på dem. Plus att man ska vara väldigt försiktig när man tvättar dem, för de går sönder ganska lätt och så. Dock har jag inte riktigt haft den liksom erfarenheten av de grejerna jag har köpt därifrån. De har hållit ganska bra och så, men det kanske är vissa grejer, jag vet inte riktigt. Men i alla fall, jag ska börja. Så den första grejen jag köpte var ett armband. Och det är i stort sett bara liksom en stor guldig kedja. Jag vet inte om ni ser det här. Och jag tror inte att den här kameran fokuserar, så jag vet inte riktigt om ni kan se liksom hur den ser ut. Men de här smyckena som jag har köpt har inte så jättemycket detaljer, så att det går nog ganska bra ändå. Men det är i alla fall bara liksom en stor typ guldig kedja. Tycker de här är skitsnygga, de här liksom slags armband. Jag ska se ifall jag kan få på mig den nu. Och så, och har liksom, de passar till allting. De typ såhär är väldigt typ simpla, men typ såhär stylar upp en outfit ganska mycket, och man kan typ ha det till allting. Så jag tycker att liksom det passar typ till allting, så jag älskar verkligen den här så alltså mycket. Dock så får jag se ifall, vad heter det, ja, för det första ifall jag kan få av mig den här. Och sen ifall liksom den tappar färg, för jag vet inte riktigt såhär, eftersom Forever 21s kläder ska liksom typ tappa kvaliteten lite ganska fort, så får jag se liksom hur deras smycken tappar färg och kvalitet efter ett tag och så. Ja. Sen så köpte jag också det här, ett guldarmband. Jag vet inte riktigt hur bra ni kan se det här, men det är så här det ser ut. Ett guldigt armband, och sen så här så har den en lite så här typ hjärta här framme. Och ja, jag kan visa det så här på armen. Det är så här det ser ut. Jag tycker det här var jättegulligt, typ väldigt simpelt men ändå ganska typ så här sött och sådär. Så jag gillar det här väldigt, väldigt mycket. Ja, det finns väl inte riktigt något mer att säga om det här, förutom att det är väldigt, väldigt sött. Jag tror man kan använda det till väldigt, väldigt mycket, så. Sen så köpte jag också en ring med ett litet hjärta på. Det såg i princip sett ut som det här liksom armbandet. Men jag är inte riktigt säker på vad den ringen är, för jag har använt den. Och den är sjukt, sjukt söt. Den är typ såhär en liten typ såhär guldring med ett litet hjärta. Jag kan typ försöka hitta en bild och sätta den här, typ. Ja. Som ni ser, den är väldigt, väldigt söt och jag älskar den jättemycket. Liksom något såhär jättesimpelt och bara liksom, alltså jag vet inte, den tillför så sjukt mycket till mitt liv, känner jag. Jag älskar den verkligen. Jag tycker den är så sjukt, sjukt söt. Riktigt. Men den tillför så sjukt mycket till typ varenda outfit liksom. Och alltså jag älskar den verkligen. Jag använder den typ hela tiden och sådär. Så, eller så mycket som jag hann använda den i alla fall tills den här halen. Jag köpte också ett halsband som ser ut så här. En väldigt typ såhär lång guldkedja och så. Jag känner att den här är typ såhär lite gangster, eller vad man ska säga. Och så. Men jag tycker den här är sjukt, sjukt söt. Ser ut typ så här. Typ helt vanlig guldkedja, dock väldigt, väldigt lång. Är lite såhär, på längden, fast den såg faktiskt ganska okej ut liksom på. Jag vet inte riktigt om jag kan visa typ hela. Men den var i alla fall sjukt, sjukt söt. Jag tycker om den här jättemycket och så. Och jag tror att jag kommer använda den här ganska mycket, plus att jag älskar guldkedjor, så liksom vad kunde vara fel med att köpa den här liksom. Sen så köpte jag även den här, vilket ni har säkert sett såna här förut. Det är såna här armsmycken som man typ har här, alltså typ på handen här. Dock så tänker jag inte riktigt ta av den från den här typ lilla grejen som den sitter på. För att alltså jag försökte det förut och jag kunde liksom inte visa upp den för, alltså typ tillräckligt bra liksom. Och så, man ska i alla fall typ ha den så här. Okej, det här ser inte bra ut. Men jag tror att ni förstår liksom vad jag menar och så. Och den ser ut så här. Jag vet inte om kameran fokuserar. Men jag tycker den här är jättegullig. Den är typ så här grön och guldig. Jag älskar färgerna så sjukt mycket. Den ser typ så här indieaktig ut, eller vad man ska säga. Och så, vilket jag älskar. Typ väldigt så här kalifornisk stil, eller vad man ska säga. Och så, ja, jag tycker den här är så sjukt så att jag tror att den här kommer gå med väldigt mycket av kläderna jag har i min garderob. Så väldigt bra köp tycker jag. Och då till den sista grejen jag köpte var den här kedjan. En sjukt lång typ neongul, ja den är typ gul, jag tror inte att den är grön, men kedja. Och den ser ut så här. Jag vet inte om riktigt om jag ska visa. Jag är fortfarande inte riktigt säker på hur den här kameran liksom fokuserar, eller något sånt där, men så här ser den ut i alla fall. Är fortfarande lite såhär, på neonfärger, men jag tycker den här såg väldigt, väldigt liksom söt ut. Plus att den, jag älskar såhär tunga kedjor, den här var väldigt liksom tung och rejäl, eller vad man ska säga. Och så, men jag gillar den här väldigt, väldigt mycket.
vet inte riktigt om den passar med den här tröjan, men i alla fall, jag tycker den här var sjukt, sjukt söt och så. Och jag tror faktiskt att jag kommer använda den här ganska mycket och så. Ja. Den är söt i alla fall och neon. Ja, jag vet inte, men det är någonting jag kan börja tycka om, tror jag. Det var allting jag köpte från Forever 21. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul och att ni gillade grejerna och så. Jag kommer försöka lägga typ alla priser ner i the description box. Och förhoppningsvis inte priserna som står på prislapparna, utan priserna jag faktiskt köpte smyckena för ifall jag hittar kvittot. Ja, jag får hålla tummarna för att jag gör det. Och så. Och jag hoppas verkligen att ni gillar det. Och tack så jättemycket för att ni kollade. Och ja, hejdå!